allihopa och välkomna till ytterligare en video, en annan typ av video, eftersom att jag aldrig har gett er marknadstips eller liknande förutom från kanske vissa ladronresan-videos. Men det här är den första gången där jag verkligen försöker förbereda er på absolut bästa sätt. Det kanske är lite sen för vad som kommer att ske förmodligen nästa vecka, det vill säga den 8 januari så kommer Team of the Year att släppas. Ja, och vad händer då? De 11 spelare som varit bäst i världen under året kommer att få helt sjuka kort. Vi har sett de sjukaste jävla versionerna någonsin tidigare. Min favorit genom tiderna är Team of the Year Neymar på FIFA 16. Då spelar han i Barcelona. Nu är det PSG, så han kanske inte är lika attraktiv just där. Men vi gör så här. Vi tar en titt på hur det kommer att se ut, Team of the Year, till att börja med. För de har ju annonserat det här. Och det är vad jag tycker om det här till att börja med. Det börjar med att vi kommer ha Buffon i mål. Observera att det här är deras vanliga version, alternativt någon inform. Deras Team of the Years kommer att vara betydligt högre ratade än de andra. Och vi har Buffon i mål. Ingen skräll alls. Det är inte jättetydligt att han är världens bästa målvakt eller något sådär. Man kan absolut ha åsikter om det, men det är samtidigt inte konstigt att han får en Team of the Year. Någonting som däremot är konstigt är Bonucci, hur han kan få en Team of the Year, för att ofta bänkad under våren, hade inte en jättebra start i Milan under hösten. Han spelade upp sig på senare tid, men det var ju efter att han fick sin Team of the Year nomination, så att det var jättekonstigt. Marcello, en väldigt ojämn spelare tycker jag, ganska överskattad i min mening. Faktiskt fortfarande fruktansvärt jävla bra vänsterback, men aningen överskattad. Han hade en fruktansvärt bra vår, har jag för mig dock. Och jag kan väl köpa att han förtjänar att vara med där. Sen har vi Sergio Ramos, mannen som även han är något överskattad i min mening. Men en av mina absoluta favoritförsvarare på FIFA, och det är på grund av hans extrema jäkla smidighet. 79 rörlighet som mittback, 89 ståndtackling, 91 glidtackling, 88 brytningar och 10 styrka. Han är helt jäkla störd. Det här är ett av de kort som jag kommer att vara intresserad av. Daniel Alves har vi även han. 2 år i rad i 2 olika klubbar. Det är rätt imponerande faktiskt. Han fick en i Juve förra året, den enda i Serie A. Han kommer vara högerbacken här. Och sen har vi Iniesta. Återigen, även Kroos och Modric. Det är de tre som har kommit. De två kom förra året. Året innan dess var det Modric, Iniesta och någonting. Jag kommer inte ihåg vad det kan ha varit. Nej, jag kommer inte ihåg. Neymar har vi. Han gör ett återintåg i Team of the Year. Och jag är väldigt, väldigt spänd på det här kortet. Problemet är här att man behöver en ikon. Förmodligen för att fixa en fin stronglink. Eller alternativt typ Mbappé. Men då är det typ Pelé eller Nazario som gäller. Och de coinsen har inte jag för kass i år. Cristiano Ronaldo, självklart. Jag gissar. Observera, gissar att han kommer få strikerkort i Team of the Year. Och han kommer vara fruktansvärt dyr, kan vi räkna med. Och sen har vi såklart Lionel Messi, kanske världens bästa fotbollsspelare, som förmodligen kommer få ett högre kort, även om jag inte skulle låta flodra om man skulle få ett cam eller ett strikerkort. Vilka är då intressanta av de här? De två som jag ser fram emot mest, det är duon Sergio Ramos och Luka Modric. För jag känner inte att mitt mittfält är tillräckligt starkt med 86 skulligt. Så jag skulle väldigt, väldigt gärna vilja ha någon utav dem. Annars så tycker jag att de är lite utanför min budget, de här. Jag vill inte lägga ner de coinsen på de här. Framförallt om det skulle vara så att Ronaldo får ett strikerkort. Helvete vad det blir jävla fler. Det är väl främst de jag ser fram emot. Här har vi ändå en ganska fin strongling som jag också skulle kunna tänka mig. Det är Bonucci, Buffon och skulle jag kunna spela Alexander ute till vänster här. Och som är någon legend här uppe framme. Men, vad tycker ni om Team of the Year? Tycker ni att jag har helt fel? Helt enkelt. Värdet på de här spelarna. Ja, jag skulle kunna gissa på att Buffon kommer ligga någonstans runt 400-500k. Och nu räknar jag ungefär 3 veckor efter att han släppts, eller en månad ungefär. Bonucci tror jag kommer ligga någonstans runt 300. Sergio Ramos kommer ligga någonstans runt 800 000 tror jag, 1 miljon.
Daniel Alves runt 300-400 000, Marcelo 400-500, Neymar 2,5 miljon skulle jag gissa, Modric ungefär 1 miljon, kanske 1,3 där, någonstans däremellan. Kroos 700-800 000, Iniesta 500-600 000, Messi 3,5 miljon, och Ronaldo skulle jag gissa på i alla fall en 4-5 miljoner. Vad tror ni boys? Berätta gärna vad ni tror kring det här Team of the Year. Men nu ska vi gå in på mina tips kring hur ni kan förbereda på bästa sätt för att kunna klara av marknaden. Och det är många som ställer frågan: när ska jag sälja mitt lag? Det är lite sent nu vi nästan egentligen. Och anledningen till det är att du ska egentligen ha sålt för en tid sedan. Men har du inte sålt än, så gör det nu. Och då snackar vi framförallt några av de bättre spelarna som är högre ratade, som är värda mellan 10 till 50 000 coins. De ska redan vara sålda i princip. Och ja, resten då ska de köpas tillbaka precis när de bästa spelarna släpps. När folk öppnar som mest packs. Och när öppnar de som mest packs, tror ni? Jo, och det är förmodligen vid det bästa tillfället. Och det är när det kommer så här, typ man kan typ så här 50 000 stycken 100 kopacks eller något sånt där, när det kommer lightning rounds heter det. Då ska ni köpa inte bara tillbaka sitt gamla lag, utan ni ska även köpa consumables. Och varför det? Vilka consumables då? Men jag tänker så här, skadekort, billiga typ så här jägare och sånt där ska ni köpa. Ni ska även köpa framförallt truppkonditioner, för det kommer packas en hel del truppkonditioner, jag är helt övertygad om, och man använder dem en hel del i Weekend League. Så köp på er som ni har för hela våren, för hela sommaren, allting. Och i övrigt så skulle jag vilja att ni säljer consumables innan dess. För att vi har börjat komma in i en period nu när folk har blivit av med sina initiala. Alltså folk kanske lade in 12 000, 24 000 FIFA points i början, och då fick de massa consumables som de nu har använt upp. Och framförallt så är det folk som har slutat spela spelet, vilket gör att inte lika många som säljer de här längre. Så att ut och sälja kontrakt, enspela konditionskort och allt sånt där helt enkelt. Ut och sälja det nu och köp tillbaks lite finare consumables lite senare när teamet kommer. För då kommer ni få massvis med coins att använda. Sen har vi även att ni ska köpa ihop ett billigt lag som är för discard value ungefär. Spela squad battles. Och varför ska vi spela squad battles? Anledningen till det är att man får ganska fina rewards. Så, alltså att komma till mellan Elite 1 och Elite 3, det tror jag i princip att alla ni kan göra. Och man får helt okej packs här, där man kan packa väldigt, väldigt fina spelare. Och det skadar inte. Så spela de här. Även om det är lite sent den här veckan nu, så sätt igång och spela de här skålbällsmatcherna. För det är gratis. Man får rätt fina packs. Till exempel här Elite 3. Det här är inte alls många matcher som krävs för att ligga där just nu. Jag skulle gissa på en 8-10 matcher kanske, beroende på hur skickliga ni är. Så att in och spela det så ni får packs. Gör det med ett billigt lag. Så kommer ni få en fin packöppning sen när Team of the Year kommer. Och nu en grej ni ska tänka på också. Det är att ett misstag som jag gjorde förra året, eller jag valde att göra så faktiskt, och det är att jag valde att köpa Team of the Year Suarez direkt i princip. Inte direkt, men till första helgen för Weekend League. Och det kostade mig 1 miljon coins att använda honom den Weekend League. Men det var fruktansvärt jävla kul att använda honom. Men oftast 2-3 veckor efter så droppar de rätt rejält i pris, de här Team of the Year-spelarna. Och de är som absolut billigast faktiskt i början, skulle jag säga, när de precis har släppts. För det är inte så många som köper dem, men det är många som vill packa dem. Men sen någon dag efter, runt första Weekend League, då är de absolut dyrast. Och det finns väldigt stora skatteförluster ni kan ta, alltså EA tax förluster på att köpa in en spelare som ni inte vill ha. Så kanske ni har förlorat 200-300 000 by tax på att ni säljer honom sen, även fast ni kanske gick lite plus. Så var väldigt, väldigt försiktiga. Gör ett medvetet val när ni ska köpa era Team of the Year-spelare, om ni har råd med det helt enkelt. Och sen finns det även ett tips att få ännu mer packs. Det är att göra truppbyggarutmaningar som gäller de här legenderna. Och det finns två anledningar till det. Alltså inte bara de här legenderna, utan även andra pack-up, eller vad heter det, squad-building som kommer. Och det är för att så här, många spelare kommer att vara väldigt, väldigt billiga.
när Timothée kommer. För att det är många som kommer öppna PAX och inte så många som köper de här skitspelarna som är ratade 82-83. Men de är väldigt, väldigt bra att ha i lite högre ratings i Squad Builders. Och då finns det en del fina PAX som man kan få från Squad Builders. Så in på marknaden och sök upp de här 82, 83, 84, 85 ratade spelarna och släng in dem i Squad Builders. Om ni är sugna på att göra en ikon så är det ett utmärkt tillfälle att göra det just nu. Jag måste även tipsa även att här och nu, fram till den 4 januari klockan 7 på kvällen, det vill säga om ett dygn från att jag spelar in nu, så är screenkorten aktiva och då är det väldigt, väldigt bra tillfälle att göra SBCs för Icons. Så att, tänk på det boys, ni kan lösa upp en hel del packs som ni inte ens har tänkt på genom de här SBCsarna och det kan komma till billigare pris än vad ni tror. Jag får tacka er så mycket för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas att den har varit lite till hjälp till vad ni kan tänka på när Team of the Year kommer här nu. För att det kommer finnas en del spelare som är högintressanta att titta på. Så tack så mycket. Lägg en fet like och en subscribe. Så hörs vi imorgon med en pack-öppning. Ha det bra boys.